Go! I fjol engagerade Vårruset över 132 000 kvinnor från hela landet. I år beslöt sig även Moderatkvinnorna för att delta i löpfesten. Erika Rejonros är ordförande för Moderatkvinnorna i Stockholms län och den som tog initiativ till eventet. Idén kom jag själv på faktiskt, för att jag kände att vi började göra någonting annat. Vi började synas i andra miljöer och vi behövde också kampanj om andra saker. Och jag kände att landstinget har inte synts, så det här är landstingsfrågor vi driver idag. Och kände också att det här är ett ypperligt tillfälle för oss att liksom samlas och ha kul tillsammans. Över 60 moderata kvinnor joggade, lunkade, promenerade eller sprang den 5 km långa banan, vars start och mål var vid universitetsområdet Frescati i Stockholm. En av dem var riksdagsledamoten Helena Bouveng. 68 stycken moderata tjejer som ska springa det här loppet. Det ska bli så roligt. Och du driver ju mycket frågor om just idrott i riksdagen. Varför då? Jag tror idrotten har sådana möjligheter. Bara titta på den här dagen. Vi har 18 000 tjejer från olika bakgrunder och olika delar av Stockholm som möts. Jag tror idrotten, var du än är, har en otrolig möjlighet att framförallt inkludera människor i ett gemensamt intresse. Och dessutom mår man rätt bra. Även en lite pirrig Anna Kinberg Batra var på plats. Varför ska du springa Vårruset? Jag tycker det är jätteskönt att röra på sig. Och sen så blir vi utmanade av sossarna också. Det är viktigt att visa dem att vi är fler och har mycket roligare. Okej, på vilket sätt utmanade de då? De tyckte att de var ganska många och undrade om vi också skulle ställa upp några stycken. Och vi verkar vara flera gånger fler än dem. Men vi har absolut mycket roligare, det är det viktigaste. Har du sprungit Vårruset tidigare någon gång? Aldrig någonsin. Det är mitt livs första liksom, lopp jag är med överhuvudtaget, så det är lite pirrigt.